Men jag tror att det kan vara tungt. Ni sliter. Men om ni inte fanns, vad skulle hända då? Vi träffas på ert jobb. Ett jobb som verkligen behövs. När vi behöver er, är ni där för oss. Det är ni som ser till att vi kommer fram i tid. Ni kör. Och vi upplever. Ni håller koll. Och vi kopplar av. Vi ses när det regnar. När det blåser. Eller när Halland skiner. Vi har er. Och ni har oss. Tillsammans är vi Halland.